clap in front of your nose. One of you is. Jag får särskilda vagnar som åker på linorna för det arbetet. De är så fiffigt gjorda att man kan lyfta dem förbi isolatorkedjorna och rulla vidare till nästa stann. Nu är det klart för harsprånget till Hallsberg. Ja, du tar lite sen. Nej, hörru du, den där får du. Men du, det här. Ja, det var det en riktig innovation, vad är det? Ja, men det är Sorba. Det är, alltså, Porius, Porius Sorba, alltså, där var världens nordligaste flyglinje. 100 kilometer, väglöst land. Man skulle bygga ut Sorvadammen, 3 år, 400 man. Tyst nu, nu tittar vi på filmen därifrån istället. Det var en mycket brådmogen idé att starta en reguljär flyglinje. Flyget hade fått sitt eldop i kriget och flygplanindustrin hade ännu inte hunnit ställa in sig på passagerarflygplan. Det märktes också i de strikta bestämmelser som utfärdades för flygverksamheten här uppe. I en av dessa hette det: passagerare ska vara mycket varmt klädd, särskilt om ben och livet, samt med tjock mössa som ej kan blåsa av. Jo, hör du Svante, det här med säkerhet, det har alltid varit viktigt för Vattenfall, va? Ja, på 50-talet, under rekordåren, man byggde överallt, olyckorna gick upp. Inte minst bilolyckorna. Många åkte till och från arbetsplatsen. Många fordon på alla arbetsplatser. Något måste göras. Ja, och då fick 2 Vattenfallingenjörer uppgift att ta fram någonting som kunde minska olyckorna. Och då kom de fram med det här. Baserat på de här testerna. Kolla. Dramatiskt, va? Hoppsan. Krockande och störtande bilar och sledar som rutschar i hög fart med dockor som passagerare har ingått i de otaliga försök som linjeavdelningens redskapskontor hållit på med under ett par års tid. För att åt Vattenfalls många bilar skapa ett säkerhetsbälte. Varken Volvo eller Saab var intresserade från början, men Volvo nappade i slutet av 50-talet. Från 58 så var alla Volvo-bilar försedda med säkerhetsbälte och det byggde på det Vattenfall hade gjort tidigare. Jajamän, framåt var vi. Och är fortfarande. Du, eldistribution, de hade också mycket säkerhet, va? Och det finns en väldigt tjusig demonstrationsfilm här. Det är självklart att man ska använda livlinan vid arbete i stolpe. Men stolpen är gammal och knölig och det är lätt att förlora fotfästet. Staget saknar isolator och går ner i marken. Tändtråden är spänningsförande. Här gäller det att skynda sig. Ja. Vet du vad det här är? Jag har ingen aning. Det är världens enda oljeeldade kärnkraftverk. Ja, just det. Jo, nu känner jag igen det där, hör du. Det här var ju då fortsättningen på när Sverige skulle bygga en egen atombomb efter andra världskriget. Tungvattenlinjen. Tungvattenlinjen med naturligt uran och tungt vatten där, och sånt där. Det där du vet, det blev ju sammelsurium, ekonomi, politik, försvarspolitik, neutralitetspolitik. Just det, men det insåg Vattenfall och därför så gick vi över till lättvattenteknik helt och hållet. Ja, det var inte bara Vattenfall som... Nej, men jag har en intressant film här, hör du. Hur det började nere i Ringhals en gång 1968. Ska vi se på den? Ja. Då kör vi. Det är ovanligt guldkantade papper som skrivs under här. Miljardbelopp byter ägare och samtidigt inleds en helt ny epok inom svensk energiförsörjning. Atomkraften eller kärnkraftens definitiva kommersiella genombrott är ett faktum. Alltså, 7 reaktorer byggdes på 12 år. Skulle vi göra om det idag? Kan man fråga sig. Ja, hur är det sånt? Du är nöjd? Ja, men det var väl allt. Nej, men det finns mycket mer att visa på tyska bolagen. HEV och BEWAG och ASEA och Laubag. Sen har vi första tiden. Ja, just det. Porius, Älvkarleby, Trollhättan. Kvinnorna pratar vi aldrig.